När allting inte går på räls, vi ger några exempel idag igen på ytterligare dyrköpta erfarenheter vi har gjort så att du slipper göra de här misstagen själv. Ja, och en klassisk misstag som jag har varit med om, det är ju att man har köpt in en ny plattform, kanske CMS, e-handel, PIM, you name it. Man ska utveckla på denna och då behöver man ju konsulter, och helst vill man ju ha konsulter som har jobbat med plattformen flera gånger innan. Och just när du har kanske vissa plattformar som blir väldigt hypade och väldigt populära, så finns det ett väldigt mycket större behov på marknaden av konsulter än vad det någonsin finns. För 3 år sedan kanske det inte var någon som jobbade med den här plattformen. Och tänka som SAP, vi vill ha någon som kan finance and operations i SAP i 10 år. Det liksom finns inte. Du ska vara glad om du hittar någon som överhuvudtaget har kollat i detta innan. Och det där är ju en utmaning, särskilt om du har en väldigt avancerad plattform där det krävs verkligen att man förstår vad man gör och hur man ska tänka arkitekturmässigt, men också i mindre arkitektur och liknande. Och givetvis när man köper in detta från en säljare som ska prata om hur bra plattformen är, så är ju detta ingenting de pratar om. Ja, nej, det löser sig precis. Och där kan jag tipsa också kring om man har en leverans på något projekt, man har vissa konsulter, de seniora konsulterna går oftast i spetsen i projektet, de är med på projektet och sätter upp det här. Och sen skiftar man ut dem här mot lite mindre namnkunniga personer under resans gång, så att man har en successionsordning där. Och där kan man ju som kund vara lite strikt och säga att jag vill ha Helena. Jag vill att Helena ska jobba så att det avtalsmässigt är Helena som har den här leveransen 12-24 månader framåt. Så att det inte är konsult och sen att det då skiftas ut, för Helena har ju nya större projekt och så kommer då Niklas in när han är inte alls lika bra. Så att man avtalsmässigt knyter ner de här stjärnorna det kan man ju titta på om man får till med sin leverantör. Sen ska man ha en people plan också, sätta upp en plan för projektet och sen en plan för hur man bemannar upp det här, speciellt när man går över i egen drift och förvaltning av det här och hur man ska kunna. Men det är precis så, det är svårt att hitta. Vissa system är extremt populärt med resurser tillsatt, så att det är lite säljarens marknad där. Ja, och då ska man ju givetvis tänka att man kan gå utanför Sverige, men återigen skulle jag säga att går man utanför Sverige och ska gå kanske till stora center i Polen eller i Indien och så här, om man bara gör det för att man vill ha det så billigt som möjligt, så tänker man fel, för de som är duktiga där, de är ju givetvis jätteeftertraktade, och de som är erfarna där, de har ju också en högre, så ska man gå dit så ska man ju gå dit för man säger att här finns kompetens jag inte kan få tag på den marknaden jag opererar på nu. Och inte gå dit och säga nu ska ha det så billigt som möjligt, för att det kan du försöka göra hemma också. Det är ju ingen skillnad marknad du gör det på. Och där har vi ju ett nytt avsnitt där vi pratar om bloopers inom outsourcing, saker vi har upplevt när man då har haft externa konsulter på olika kontinenter och så som då kan hända. Så det är kul. Ja.